Vi har fått på scenen två stycken föräldrar som kan och vet hur man får barnen att tala för sig själva. De ska få presentera sig själva, men vi har en mamma och en pappa. Och mamman heter Mia Jannering och pappan heter Peter Nordqvist. Välkomna! Tack! Bra. Vi tänkte så här, innan ni får presentera er själva, jag sätter mig ner, ja, det verkar så skönt att sitta ner. Så, innan ni får göra det så tänkte jag att vi ska titta på en film. Okay. Så om du sätter på filmen så blir vi glada. Men nu, jag ska säga något om det innan. Ska du säga något om det? Aha, okej då, då får vi vänta lite då. Så slutar jag mig tillbaka lite i den här sköna soffan så länge. Vi ska få titta på en flicka som heter Engla som är 1,5 år. Det är Engla och hennes mamma som får besök från hörselhabiliteringen. Engla, hon ska göra några övningar med specialpedagogen för att kolla av hur hon hanterar och uppfattar begreppet med olika färger. Och Engla är mycket intresserad och ivrig att vara med. Var är burken som är grön? Ja! Ja. Ja. Där kan man se att Engla, hon försökte verkligen få fokus. Hon var ivrig. Ja. Men ja, nu tänkte vi Peter Nordqvist och Mia Jannering. Ska vi börja med Mia? Berätta, vem är du? Jag är mamma till Louise Jannering och sitter faktiskt med här idag, så att jag får väl prata lite. Ja, hoppas jag säger rätt, Louise. Hon är min största kritiker. Louise är 14 år och är synskadad och blind. Hon föddes med en grav synskadad och hennes, som upptäcktes när hon var 5 månader. Hon har glaukom. Och så att, när hon var 5 månader så hamnade vi i den här lite, ja, sjukhussvängen med mycket undersökningar och operationer för att försöka få ner trycket i ögonen. Då. Hon föddes även med en bakre gomspalt. Så att, även där hon opereras 2 gånger. Dels för att sluta gommen och även för att förbättra talet. Men det är helt perfekt idag, så att det har man ingenting av. Så fokus har vi varit kring synskada. Mm. Ja. Och Louise är också med i den här expertgruppen. Just det, så just henne kommer ni träffa lite senare eftermiddag. Mm. Och vi hörde faktiskt även Louise igår morse. När det var en flicka som hette Louise som pratade om sin ögonprotes. Kommer ni ihåg det? Mm, det var Louise. Startade hela konferensen. Ja, mm. Peter då, Nordqvist. Ja, Peter, han är pappa. Han är pappa till Isa och Isa är idag 23 år och har ett hjärtfel. Så vi alla som sitter här, vi har en syresättning på 99% sådär, medan Isa lever med en syresättning på 75%. Okej. Ja. Och hon föddes med det? Hon är född med det, ja. Om vi bara går tillbaka till den här Engla som på filmen här. Känner ni igen den här situationen? Ja, absolut. Jättemycket. Ja. Speciellt när de är lite mindre barnen så blir det lätt att vi vuxna pratar över huvudet på barnen och tar över och blir så ivriga och liksom att berätta. Och så barnen hamnar lite undanskymt. Ja. I alla fall min erfarenhet. Ja, känner du också igen? Jo, jag känner igen den också. Mm. Jag tycker jag känner igen den från köksbordet hemma. De som sitter där ute är ju, vet jag, är nyfikna på att höra hur ni då har gjort för att detta inte ska bli en vana. Hur ni har fått era barn att komma till tals. Vem vill börja och berätta? Vi vill gärna ta, liksom, ta del av olika exempel kanske som ni har. Jag tycker det är lite åldersrelaterat. I och för sig alla barn kan ju kommunicera även när de är små. Men när de är riktigt små, då kanske man måste hjälpa till lite mer som vuxen. Men vi försöker alltid att det är Louise som får föra dialogen. Vi förbereder oss hemma, att vad ska vi gå igenom, vad ska vi göra? Och sen när vi sitter där så är det ganska lätt att den vuxna eller läkaren eller vad det nu är vänder sig till oss och frågar. Och då vänder jag mig till Louise, men vad tycker du? Att det är hon som får prata.
Så det är alltid du som för in, ja. I de situationerna för du in Louise? Ja, det gör jag. Men det är jättesvårt. Ibland så får jag själv efteråt och jag vill visa det. Men mamma, får ju inte. För det är så lätt som vuxen att man också, jag vill fråga då, så att man... Vad menar du? Men mamma, du får inte vadå? Nej, men om läkaren frågar, ja, men hur är det med Louise om åren idag? Och jag är ganska snabb, så jo, men det är si och så. Så nej, just det, det är inte jag, det är Louise som ska prata. Så ja. Att det är jättesvårt, så jag kan förstå att det är svårt för alla er också att prata direkt till barnet. Men nu när Louise är 14 år så är hon väldigt tydlig och duktig på att prata själv. Så att jag behövs inte, jag sitter med mer och stöttar. Mm. När kom det här till, vet du det? När du började få Louise? Och... Ganska tidigt faktiskt. Jag tror att det var när hon, ja, 4-5 år kanske. Någonstans där. Jag vet inte exakt, det har bara liksom blivit så. Mm. Mm. För oss var det så att vi ville testa och skicka in vår dotter själv med läkaren när hon var kring 5 år. Och då gick hon och läkaren in i ett rum och det tog ungefär en kvart. Så kom de ut och höll varandra i handen och så sa de att vi förstår inte vad vi ska göra. Och då kan man ju möjligen säga att den här läkaren var lite oförberedd på att ha det här mötet. Men det är ändå en av de mjukaste barnläkarna jag vet. Och det finns, det är inte en svensk studie, men det finns en tysk studie som säger att barnläkare är de som är allra sämst på att prata med sin målgrupp. Jag vet inte om det är så i Sverige, men kanske är ganska likt. Mm. Är det, men känns det som, är det vanligt tycker ni att, det, alltså att de känns oförberedda på det sättet? I sjukvården skulle jag säga att det är väldigt vanligt att de är oförberedda på att prata med barnet. Ja. Lite oförberedda överhuvudtaget. Bara som ett exempel så Louise var inne på Sankt Erik. Kanske inte ska säga sjukhus här, men där var det fall. Men på ett sjukhus. På ett sjukhus med ögon specialist. Och hon sövdes i princip en gång i månaden för att mäta trycket. Och gjorde massa operationer för att få det här trycket under ja, normala nivåer. Och varenda gång vi kom ner till operation. I och för sig så hade vi de här kläderna på oss. Så att vi kanske inte kände igen oss på utseendet. Men varenda gång nästan så kom frågan så här. Men Louise, är du trött? Nej, hon är blind. Liksom. Ja, hon ser inte. För att hon inte tittar i ögonen. Och det tycker jag att så pass påläst ska man ändå vara. Att man... Men allt ska gå så fort och det, ja, de har inte riktigt tid. Kanske inte hon som opererade, hon visste vem Louise var. Men just de här personalen runt omkring. Narkossköterskor och så. Den frågan fick vi nästan varenda gång. Så att man liksom får börja om? Sådär. Ja, nej, men Louise ser inte. Där får hon inte titta i ögonen. Utan hon bara tittar lite mer. Sådär. Men känns det så överlag att det är stressigt? De vet lite om er när ni kommer. Ja, det tycker jag. Vad kan man göra åt det då? Ja, vad kan man göra? Jag har mött en annan värld och det är habiliteringens värld. Där de visste väldigt mycket och där de krävde att få träffa Isa själv. Ja. Och där det för oss som föräldrar då kom hem med massa saker som vi inte fattade att hon behövde. Men habiliteringen sa också att det är så fantastiskt med barn att när de inte behöver något så slänger de undan det. Det de inte vill ha, det petar de väck. För de vill vara som alla andra. Och det var för oss en oerhört nyttig erfarenhet. Och det var jättebra att få reda på saker som fanns som vi inte visste att det fanns. Så det var en annan värld. Mm. Sen finns det ju möjligheter även för små barn att protestera. Min dotter låg fastspänd om man skulle gå in med en kateter i ljumsken. Och allting är rengjort, kliniskt rent. Och så kommer läkaren som ska göra den här interventionen in. Och då kissar tvååringen. Vilket innebär att det går inte och alla tidsscheman spricker. Mm. Och det är ju ett bra sätt för en tvååring att protestera. Ja, det är det ju. Hur tycker ni att... Som sagt, vi har en massa professionella här. Hur tycker ni att de professionella kan liksom stötta er föräldrar för att underlätta för att barnen ska komma till tals? Ja, det är ju ett som sagt att prata till barnet. Och prata, framförallt att prata ett språk som barnet förstår. För det är en hel del ja, vad kallas expertspråk som man kommunicerar med. Som då inte Louise alls förstår vad de menar. Att man får anpassa sig efter barnets nivå helt enkelt och prata till barnet.
Mm. Sen är det inte alltid att barn kan ta beslut, och det måste vi vuxna göra, men de måste ändå få informationen, tycker jag. Men det är väldigt individuellt, beroende på vilket funktionshinder som barnet har. Men för vår del har det varit så i alla fall. Och Louise är väl kompetent att faktiskt prata för sig själv och kommunicera och ta egna beslut. I min värld började med sjukvården, och det börjar med att barnen ganska tidigt ska ha, om än inte långa möten med professionen, så i vart fall korta möten. Men jag tror min dotter var 14-15 år när hon gjorde en undersökning, och den här professorn pratade till oss föräldrar enbart. Varpå jag ber honom att beskriva hjärtfelet för min dotter. Och han försöker beskriva det för henne. Och när han har gjort det så frågar han, har du förstått vad han har sagt? Nej, det har jag inte, men jag tror inte han har fattat så mycket heller. Och han sa att det var en av de bästa sammanfattningarna han hade hört. Jag tänker vi ska också öppna upp för er i publiken. Ni får gärna, om det är någon som har en fråga och sådär, så har vi mikrofoner som vi kan springa ut till er. Så ni kan ställa frågan direkt till Mia och Peter. Mm. Vad som ni vet. Hojta till. Hur har ni liksom, har ni förberett er hemma inför möten med profession liksom? Hur förbereder man sig hemma? Förbereder man sig på något sätt eller? Ja, vi gör det lite grann beroende på vad det är. Men att så Louise vet vad som händer. I och med att hon inte ser, så är det kanske extra viktigt för henne att jag förklarar att nu ska vi träffa den och den personen när vi ska gå igenom vad det nu är. Om det är ögonprotesen som ska bytas. Och det kommer, ja, man beskriver innan så hon är lite förberedd. Mm. Så det är väl det vi gör. Sen brukar hon säga till mig att nu får du hålla dig i bakgrunden. Så får jag prata med mamma. Så. Hon brukar säga till dig? Ja, det brukar hon göra. Ja. Det är lätt att man gör. Man är där och tycker och tänker. Så. Är det så att man måste bli påmind om det här hela tiden som förälder? Ja, jag måste det. Jag kanske är bra på att prata. Jag brukar vara ganska tyst i de sammanhangen, men jag ska inte säga att det är min dotter som framförallt pratar, utan det är en tredje person som kanske mer pratar. Det vill säga mamman. Men för Isa är det idag väldigt mycket så att hon vill inte ta hand om det som har med hennes sjukdom att göra. Hon tycker däremot att vi ska skita i hennes skolgång och hennes planering för framtid och så vidare. Det vill hon ha för sig själv. Däremot det som är relaterat till sjukvården och det som begränsar honom. Och snälla pappa, kan du inte ringa och skälla på habiliteringen? Eller kan du inte ringa och skälla på hjälpmedelscentralen? Det är sånt som jag gärna får göra, för det tar för mycket energi från henne för att fixa sin vardag. Och det, så jag sa igår när jag pratade med henne att du är lite motvalls i det här sammanhanget. Det här handlar ju om att vi ska lyssna till barnen, men här är det faktiskt hon som barn som ber mig att rycka in. För det är för jobbigt att hantera myndigheter. Kanske för att de inte lyssnar, det vet jag inte. Mm. Hur gör man då? Alltså, skiter du i hennes framtid? Det fattar jag också att du inte gör, men jag menar, ja, förstår du frågan? Hon har flyttat hemifrån och bor ihop med pojkvän. Det tycker jag är rätt starkt av mig att låta det ske. Ja. Nej, jag skiter ju givetvis inte i hennes framtid, men hon tar ett väldigt stort ansvar för sin framtid själv. Men hon är ju så pass gammal så det ska hon göra om hon är 23 år. Ja. Så det är väl lite åldersberoende också. Absolut. Mm. Och jag tänker också att när man blir tonåring och blir jättetrött på sina föräldrar. Mm. Kanske absolut inte ens vill svara på frågor. Har det varit något problem? Jag har pratat med min dotter om det ett tag innan vi hade trapphiss hemma. Så var det ju så att jag kunde bli oerhört irriterad på min dotter. Och vi skällde och bråkade som två femåringar som min fru, men alltså det var ganska tufft emellanåt. Och sen var hon beroende av att bli uppburen av mig till andra våningen, för hon orkar inte gå själv. Och jag kunde ibland lida av det, att här tvingar jag mig på henne rent fysiskt. Och hon måste vara jättearg på mig. Men själv känner hon inte igen detta som ett problem, och det är ju skönt för mig. Eller också vill hon inte beskriva det för mig bara, det vet jag inte. Mm.
Har vi några frågor? Ja, ja. Jag springer ut. Mm. Jag jobbar på habiliteringen i Kristianstad och jag har ofta tänkt på hur djupt vi kommer. Alltså alla vi kommer så nära in i familjen. Och nu har du beskrivit hur bra det är med habiliteringen. Men vad finns det för fallgropar? Vad är det som är värst med oss? Vad är det vi ska akta oss för? Jag ska nog inte besvara den frågan. Jag tycker ni är helt underbara och ni är välkomna in i vår familj. Har åtminstone varit och är på något sätt kompisar till familjen, tycker jag. Kan det bli svårt att vi blir kompisar? Skulle det vara fel människor så är det klart att det skulle vara jobbigt. Men än så länge har det inte varit det. Men jag har det hänt att ha varit fel människa för Isa men inte för er? Föräldrar? Hade det varit fel människa för Isa så hade hon förmodligen rapporterat det. Eftersom hon under sin grundskola hade assistenter i skolan. Och det är ju inte ett högbetalt yrke om man uttrycker det så, utan det är ganska lågbetalt. Och vid ett tillfälle fick hon en gammal dam som bara grät i 14 dagar innan hon fick sluta. För att hon insåg hur sjuk Isa var. Och sen fick hon en människa som rökte 40 cigaretter om dagen. Och det gillar inte heller min dotter och hon liksom rapporterade det. Så de åkte därifrån. Du var på väg att skulle säga något där, Mia. Nej, jag upplever inte heller det. Däremot kan jag känna ibland man sitter i de här mötena med habiliteringen och så att det är lite daltande. Att man, men oj då, och vad duktig du är. Louise, hon är väldigt aktiv, hon åker skidor, hon rider och sådär. Och då blir det, men åh, du är duktig och du är så fantastisk. Det daltas lite och det kan jag känna ibland. Att behandla henne precis som vilken 14-åring som helst. Ja. Men det är lätt att det blir så att man blir imponerad eller ja. Mm. Handfast tips. Mm. Mm. Någon fler som har frågor här ute i auditoriet? Ja, där, Karin. Ja. Jag bara sitter här. Jag springer så gärna. Det kan vara så att ni ställde den frågan på ett ungefär, men om vi säger att man som personal väldigt gärna vill få barnen delaktig men märker att det vill inte föräldrarna. Utan de har den synen att här är jag som driver vad det nu är. Hur kan man, eller jag vet inte om ni kan säga det då, men hur kan man som den personalen som önskar ett större delaktighet från barnen göra om man märker att inte föräldrarna vill? Det är väl att prata direkt till barnet helt enkelt. Att ställa frågan direkt. Vad tycker du och hur känner du för det här? Och hur, istället för att prata allmänt. Båda. Det är det enda rådet jag har, men jag har aldrig haft det problemet. Hur känner ni att de professionella, att de skulle de kunna vara liksom ganska franka och rätt fram så här att nu är det jag och Isa som pratar eller nu är det jag och Louise som pratar eller? Det är säkert väldigt individuellt också hur barnet är. Ja. Att jag kan ju bara utgå från Louise. Ja, förstås. Så det är jättesvårt, men det kan säkert vara så att vissa barn blir helt knäpptysta och inte säger någonting och då är det ju svårt att driva en diskussion. Det är nog också. Min dotter har gärna velat ha med mamma eller pappa i bakgrunden. Inte vi som ska prata, men vi ska finnas med så att vi har hört vad som har sagts. Mm. För det är för jobbigt, tycker hon, att komma ihåg liksom alla fel och brister som hon behöver hjälp med för att vardagen ska funka. Mm. Alltså, hur är det, undrar jag, att så ofta prata om fel och brister om sig själv, så att säga? Förstår ni vad jag menar? Att... Vad händer med en när man hela tiden får höra om ens fel och brister, så att säga? Menar du från barnets synvinkel eller från oss? Ja, eller i relation föräldrar-barn. Eller? Mm. Tycker inte vi gör det så mycket att man sitter och tycker... Det är klart att när man ska träffa och ha till exempel ledsagarservice eller vad det ska vara, då måste man ju förklara att det funkar inte annars. För att det, ja, då pratar man mycket sjukdomar eller om funktionshindret. Men det är ju egentligen tack vare allt stöd som det fungerar så bra. Men ändå i möte så måste man ju ändå förklara hur svårt det är. Så det blir lite konstigt. Mm. Men för våran del så Louise har så bra självkänsla och vet vad hon sa. Så att det har inte varit, vi pratade om det innan här och det har inte varit något problem. Men det kan säkert vara det för andra barn. Mm. Att hela tiden hör att du klarar inte av det och du måste hjälpa dig och så.
För min dotter är det gärna så att hon glömmer bort de här mötena som hon ska på, sjukvårdsbesök och liknande. Och hon blir ofta väldigt ledsen i samband med att hon funderar över de här besöken i förväg. För det är då allt det dåliga kommer upp som gör att vardagen är så jobbig på något sätt. Så hon behöver lyckopiller i de sammanhangen för att liksom fixa vardagen. Mm. Vi vänder oss där, kommer den här direkt här, man vänder sig ut. Hejsan, jag jobbar på en hörselhabiliteringen. Men jag tycker att vi ibland skapar mycket kurser, utbildningar och forum för både ungdomar och föräldrar. Då kan jag fundera på, är det vårt behov större än ungdomarna och er föräldrars att ha de här kurserna? Jag tror inte att det är så. Jag tror det är jättebra om det skapas kurser och utbildning. Däremot så tror jag att vi kanske har en annan synpunkt på vad det ska innehålla än det som ni har tänkt. Så det kanske behövs dialog i förväg. Jag tycker vi fortsätter. Det är bara, jag bara tänker på en sak. Ni verkar ju ha tid, Peter och Mia, för era barn. Har ni alltid haft det? Någon i familjen har alltid haft tid. Ja, det är för oss också. Mm. Jag jobbar lite, jag jobbar 75% eller 80% också, så att det är möjlighet att vara med och lägga sådana här besök på efter arbetstid och så. Bra. Mm. För jag menar, jag kan tänka mig att det är ett ganska stort problem. Mm, absolut. Såklart. Mm. Om vi tar en fråga, hur var det här? Oj, nu. Ja. Jo, jag tänker på det här med barns perspektiv och barnperspektiv. Och då talar man ju mycket om att vikten av att lyssna på barnen och se deras perspektiv. Men jag funderar på hur man hanterar som förälder sen den konflikten när man har sagt: nu har jag hört och jag har lyssnat på dig och vad du tänker, och nu har vi bestämt att göra tvärtom. Eftersom det är det bästa för dig. Mm. Alltså, det måste ju vara så att ibland så hamnar man i den sitsen ändå. Alltså, den konflikten har jag varit i med min dotter, och det handlar om tidpunkt på dygnet när man ska hem. Och då är jag alltså kanske tidsfascist. Det vill säga, om man bestämt klockan 8, då ska man vara hemma 8. Men hon har ju en elmoppe då som inte är helt lätt att liksom bara putta på. Och tar hon nyckeln och slänger iväg den, så får pappa springa och leta efter den rätt länge. Så hon har haft mycket möjligheter att protestera mot sin dumma pappa. Jag går vidare, det var en där uppe. Jag tänker, genom åren som ni har haft, är det något tillfälle där ni skulle önska att barnen inte var delaktiga? Där ni ångrar att de har varit med, eller ett möte där ni skulle önska att ni hade fått vara ensamma? Mm. Ja. Det har säkert varit, men inget har kommit på en gång. Det har ju funnits sådana möten också, när man bara träffar till exempel läkare. När man får liksom ett besked eller någonting, att Louise missade sin syn när hon var 6 år. Då var inte Louise med, utan då fick vi först tid att liksom bearbeta det innan vi kunde ta det med henne. Så att då har vi valt att inte hon är med, helt enkelt. Då har ni fått välja det själva. Ja, så det behövs ju också, att få den här egen tiden. Jag tycker faktiskt inte att det finns några tillfällen då jag inte skulle vilja ha med den som är anledningen till att vi är där på ett besök. Utan jag tror att hon så tidigt som möjligt behöver veta vilka förutsättningar hon får som vuxen. Jag tycker inte att jag som förälder ska ha det försprånget framför henne. Jag tror att det är väldigt mycket mer förtroendeingivande om informationen kommer från en läkare än om den kommer från mig som förälder. Så jag kan inte säga att jag ser några sådana tillfällen. Nej, vi har alltid pratat med Louise om hennes synskada. Det har aldrig varit någon hemlighet, utan vi har verkligen varit öppna med det och sagt att så här är det.
Det tror jag är viktigt. Och om det har, saker inte har fungerat på grund av synskada, så ska man inte säga att, eller har vi fått råd, nej men du är så duktig på det här istället. Utan nej men det här funkar inte. Då kanske vi får hitta ett annat sätt. Att man är ärlig och uppriktig. Mm. Och det har funkat bra för oss. För det får inte bli en överraskning sen när man blir äldre. Oj, jag har de här problemen. Just det. Mm. Som vanligt så är det ju så att tiden bara rinner. Ska vi inte hinna med en sista fråga? Jo. Om det fanns någon publikfråga till, var det inte det? Jo, vi tar den sista. Hej, hej. Jag arbetar i Region Skåne med hörselhabilitering för barn och ungdomar. Jag blev lite ställd när jag hörde hur du sa, Peter, att din dotter behöver lyckopiller för att när hon kom till habiliteringen för att fokusera på brister. Kanske inte riktigt så du menar. Vi har under ganska många år pratat om att faktiskt fokusera på det som fungerar. Jag vill bara höra om det på något sätt har fått ett genomslag till er föräldrar, att det är det vi försöker göra, eller är det uppfattningen att man mer jobbar med det som inte fungerar? För min dotter är det ju så att när hon kommer till habiliteringen så kommer hon ju dit för att livet inte ser ut som alla andras liv. Och bara det är ju en anledning att böla. Så att det, jag tror inte att ert arbetssätt är sämre eller bättre, utan jag tror att det är anledningen att behöva gå dit. Den har inte alla kompisar och det räcker för att det ska vara elände. Men kan man, alltså jag tänker, naturligtvis är det så att själva situationen är svår vilket fall som helst. Men om man som förälder känner att nu är din dotter stor och 23, men att fokus ligger allt för mycket på det som inte fungerar, att man kan påverka då. Jag tänker din dotter bor själv, hon har ett eget boende utifrån sin situation och så vidare. Förstår du vad jag vill komma? Jag tror jag förstår vad du är ute efter, men jag är ledsen om jag inte går dig till mötes, utan jag tror att för henne är det så att alla de här mötena, det är möten på grund av sjukdomen. Och den sjukdomen skulle hon vilja vara utan. Och det liksom är det som är anledningen till att det blir negativt. Inte vad ni säger eller gör, för hon inser ju att hon behöver hjälp också. Men det är ju därför att få hjälp på något sätt. Man är inte därför att få... Alltså, det som, om ingenting var något problem så behöver man ju inte vara där. Men däremot hemma är det viktigt sen att prata positivt om faktiskt det som fungerar väldigt bra. Ja, nej, men inte för att negligera. Nej, absolut. För det är klart att det innehåller båda sakerna. Men jag blev bara lite fundersam. Mm. Jag skulle bara vilja avsluta med så här. Om man skulle ge liksom tre så här, jag vet inte om man kan göra det liksom topp tre lista, men men om man ger några sådana riktigt handfasta, hur får man sina som förälder, hur får man sina barn att stå i fokus och vara de som själva har inflytande i möte med olika stödfunktioner eller stödverksamheter? Ja, som jag sa förut, lyssna, vara på barnens nivå och åldersnivå också. Och prata inte över huvud, prata ett språk som alla förstår. Det är bara någonting så. Mm. Prata ett språk som barnen förstår. Mm. Rikta det till barnet och lyssna barnet. Bra på lyssna. Lyssna på barnet. Mm. Jag tycker man skulle titta på hur ser det ut i övrigt i samhället. Är det så att man piercar sig och tatuerar sig när man blir 18 år eller gör man det tidigare? Ja, gör man det tidigare borde man kanske prata med barnen om det tidigare om det finns medicinska skäl till att det inte ska ske. Sexualitet, är man över 25 år när man börjar med det eller är man kanske något yngre? Och då kanske man redan som barnläkare skulle prata med barnet om sexualitet och möjligheten till det eller inte. Det vill säga se på vad alla andra ungar gör och kliva ett steg framåt och våga prata om det. Kliv ett steg framåt och våga prata om det. Det är väl en lysande konklusion av det här. Ge en jättevarm applåd till Peter och Mia.